When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better. When I look at what I've done, now that we're apart, when I look at what I've done. God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Idag är det lördag den 28 i tredje. Jag tänkte att vi kör på lite vlogg här också nu när jag har tid. Idag så har vi, ska vi renovera ett rum nämligen. Så jag tänkte det kan ju ni få vara med på och se lite hur det blir. Vi ska renovera vår salkammar nummer 2 och slash foderrum. Jag har redan pratat om denna i en vlogg för länge, länge sedan. Om att vi ska lägga ny klinkersgolv och så. Men det blir inte det, bland helt annan snabbare lösning där ute nu. Mattias tog hem en massa plastskivor och lite andra saker som igår kväll. Som vi kommer renovera det av och göra en ny diskbänk i plastmaterial så att säga. Jag ska gå ut och visa lite. Mattias har redan satt igång där ute. Så kan vi också förklara lite vad planen är där ute. Ja, så ni får följa med på det idag så ser vi vad som händer. Jag vet att jag ska hämta ett paket i Kågerad också som har kommit till mig. Jag har beställt en sån här knoppbräda. Hittar ingen antik, äkta gammal. Jag har en i hallen men jag hittar en som är nygjord men som är väldigt lik en gammal. Som jag ska ha i köket här. Så att vi får se om vi hinner hämta det paketet också. Ja, men jag ska gå ut och se hur långt Mattias har kommit allt nu. Oh, du har redan hunnit riva vinkeln. Fan vad det går innan här. Nu går det innan. Sitter hon där? Gamla vinkeln gick åt skogen. Hej då. Då var den borta, ja. Har jag öppnat den? Vänta, jag får kolla huvudet efter masken. Du har hela rann. Så ser det ut. Men det är inte de nya kläderna som tar, va? Ja, vi skyddade på landet. Ja. Mot corona. Det är de enda maskerna som skulle hjälpa i så fall. Ja, på slipparen som du sa, det är rätt illa alltså. Där är gamla mjölkakar som drar lite bitar kvar på som man ska försöka få bort. Men starta ventilationen. Ja, jag gör det. Den är där. Jag tänkte jag skulle förklara lite. För att det är ett gammalt golv. Klinkersgolv, det var ett gammalt mjölkaren. Nej, varför ska jag göra det? Det gör väl ingenting. Alltså jag kan inte visa nu, men jag kan förklara för jag har gjort det innan en gammal vlogg. Att det är gammal sånt klinkerskål, det ser ni där. Som är skittjockt. Som planen var då att vi skulle bila upp hela här golvet med en granne. För det är så tjockt så det går inte att bila, alltså det måste riktigt illa upp. Och ska man då bila upp detta, ta jobbet med det. Plocka ut alltihopa och sen skulle vi då köpa nya sättmassor, nytt klinkerskål och ny bänkskiva. Men, då har Mattias nya saker här från på jobbet, skivor. Som ser ut så här. Som man kan lägga på vad som helst. Alltså direkt, man kan lägga dem direkt på detta golvet. Man behöver inte bry sig liksom. Den höjer ju en del och gör det, men så blir det som lite grovvasksrum. Och hur smidigt som helst, när han är klar här så bara lägger man in golvet så svetsar han ihop skivorna i... Ja, det som är hans yrke, det han kan. Så har jag fler här som ska in. Och sen ska det då en ny bänkskiva i en annan... Nu blir det vit. För att det är den färgen vi har i de här skivorna. Det är inte det bästa egentligen. Men man kan lägga en svart tunn skyddsskiva över om man vill i framtiden. Men, så det är de här skivorna. Alltså denna kommer att bli... Alltså den är jättestadig. Så kommer att bli en... bänkskiva med vask och sånt i är planen. Och det är sånt här
penalty. Mattias har gjort ett skitfint rum. Jag kan se om jag kan lägga in bilder på det vi har gjort på bolaget. För det är skitfint designrum. Alltså det ser riktigt fräscht ut. Han har bilder på sin mobil. Så jag kan lägga in några stycken här. På det rummet vi har gjort nere på bolaget. Så får ni se det. Så det är lite där jag har tagit idén efter, i och med att jag tyckte det blev fräscht och snyggt. Och detta är ju, vi har ju ett salkammarrum nummer ett som är jättefräscht med svart och vita bokhyllor och jättesnyggt sånt. Men här har vi lite mer linningssaker, vi har lite tävlingssaker, vi har alla mediciner, eller om vi behöver testa när vi har inte så mycket. Men alla inläggning och sådana här grejer. Plus att tanken är att vi i framtiden vi ska ha en tvättmaskin också där inne, så att vi kan tvätta lindor, schabrak, mindre tecken, inte den grövsta, men att man ändå kan tvätta där ute liksom. Så jag är väldigt glad och nöjd, för att nu kommer det gå så mycket snabbare än att vi hade liksom lejt grannen till att bila upp golvet, kladda, köpa saker, bla bla bla. Så att ja, nej, jag tror att det kommer bli skitbra. Och sen kan du bara spola av golvet liksom, så det rinner ner vasken, det är så skitbra. Han har behållit här, vi ska ha kvar den vasken vi hade från Ikea. Och så vår blandare ska vi behålla. Men han spelar helt nytt, för det kommer bli liksom hyllor och så här, allt i samma där typ. Nu ska han dammsuga med den, se om det hjälper med rök. Yes! Nu står jag snabbt lite en sväng i växthuset, för jag ska faktiskt så... lite pumpor, jag sådde inte det förra året, men jag ska så två stycken pumpor här. Jag ska så en nakenfröpumpa som man kan ha som lite pryd när man vill, eller så tänker jag ta fröna och behålla dem, rosta dem och behålla dem. Och sen så ska jag så en spagettipumpa, för den kan man äta som spaghetti och mat och göra en del. Så jag tänkte jag ska så två av varje bara där, se om vi kan få upp det sommar. Japp. Så, nu har Mattias tagit bort vad han har kunnat på den här ramen. Där var lite taggar ut, alltså golvet är relativt jämnt. Detta har varit ett gammalt kar som vi redan har slått bort en gång i tiden. Här har varit ett gammalt mjölkarum här inne när vi flyttade hit. Så den där behåller vi, för den sitter in i väggen. Men vi ska måla den vit. Så nu ska jag slänga ut betongen. Ska jag ta den med spade och kasta i någon skit eller så länge? Ja. Säg det en gång till. Du gjorde ett... Jag gjorde ett spår eftersom där samlas vatten, så det måste rinna ner till brunnen. Ja. Men det, sen här har vi avlösning på värme. Ska vi sätta en riktig krok och en spann här för säkert skull ändå, kanske sen. Vi har en avlösning här som det kommer lite vatten ur, och vi använder varmvatten. Jag tänker att du sätter en typ av idé som kan droppa ner där. Man gjorde det nu så det rinner ner till brunnen ifall. Det går inte igenom plattorna. Jag står här ute. Vi har ju satt upp de här till mina extra bommar, eller vardagsbommar om man säger så här. Men jag skulle absolut sätta den lite slarvigt i staketet som ni ser där. Mattias var inte glad på mig. För han sa det kommer inte hålla, och det gör det inte heller. Så han hade helt rätt. Så är jag lite slarvigt trött. Däremot har vi en lyxstolpe där så den sitter fast ordentligt där. Men det jag ska göra nu är faktiskt gå och skriva av den stolpen helt och hållet. Och så ska vi försöka ta av de här. De bomhållarna, så att vi kan borra ett hål utanför staketet och riktigt se om vi kan trycka ner den med traktorn och få ner den ordentligt i marken så att den kommer hålla självstående där liksom. Det är när jag inte trycker. Helvete vilka långa skruv vi har sett här. Det här är bättre. Jag är så orkad. Då blir det lite kallt. Styrka nu. Med grejerna ibland. Vänta nu. Ja. Håller du? Den orkar jag inte. Ja, det var den av. Yes, det är den va? Ska jag ta av alla de här ser du? För att de blir... Ja, det håller jag. Engagerar mig och ta av de här. De jävlarna. Det blir helt fel mått när den kommer ner i marken. Okej? Okay. Men nu ska jag gå och hämta släggen och slå i den här ett tag.
vara så långt ner som möjligt ju. Och nu är det max ner ju. Vad svårt, utskiten. Chicken, kan du inte springa lite? Du är helt på tårna nu, han tycker så räddigt att Mattias håller på med alla grejer han har. Och Mattias, han är inte så rörigt nu, men han håller på så. Jag blev jätterädd, sa checkmate, när jag skulle gå ut. Och nu ska jag stå här inne med detta räliga. Så, nu är Amelie ute och du har hoppat fram och värmt upp och du ska hoppa banan. Vi har satt upp här nu hemma bara. Så har vi satt upp den till ett A. Så var så god och rid. Ska hon få sköta det här själv så ska jag prata mindre. Ska jag göra. Så hon inte tappar tempo här, för det är det hon gör hela tiden. Ska hon... Ja, rulla på. Bara en tid. Perfekt! Jävlar vad duktig han längde sig, du! Ben om! Ja, snyggt! Bara rulla på! Bra, perfekt! Tappa inte galoppen, bara följ med honom! Och så bara lugnt, fint räta. Snyggt, titta vad du ska. Tappa inte galoppen, bara låt han rulla på. Bra. Håll fint. Bra, perfekt. Superrunda. Och jag var helt tyst på filmen. Jag sa ingenting för du ska lösa det själv. Mycket bra jobbat av mig också, eller hur? Det enda jag sa det var, hoppas hon inte tappar takten hur det rätt sig. Hur fint som helst. Jättefin runda. Är du nöjd? Känns inte som att du... Va? Han längde som Sören. Det är precis där vi vill ha nu. Nu ställer han upp. Jävlar vad långhoppar på det nu. Det är precis... Men du ser också när du har tempot nu. Det är då han längre. Du fick ett lite tajt där. Men jämfört med du vet när vi har lite undertempo. Då var det tajta, tajta, tajta. Stopp, stopp, stopp hela tiden. Hur fint som helst. Och det är inte konstigt. För där kom du ett litet mellanläge. Det är helt okej liksom. Men så länge man har takten liksom så tappar man inte. Jag ska väl ärlig säga, jag tycker inte du behöver hoppa om något, för det var hur fint som helst. Eller du känner själv att... Nej, jag känner själv. Ja. Duktig. Fan vad det är. Är du sötis? Med din bläs? Ja, det är jag. Och nytt vatten. Fint väder idag. Så härligt väder det är idag. Brillebys. Och så har vi sätta suris. Snart åker det i täcke du. Mm. Titta, nu händer det grejer. Det går snabbt. Ja. Golvet snabbt. Tjopp, tjopp, tjopp. Nej men nu ändå. Det är roligt att täcka snabbt. Och ska såga brunnen. Brunnhålet. Ja. Nu håller han på. Ska räkna ut här. CC, jag ska såga ut för brunnen där. Vi måste ha den där. Eller hur? Alla stenar man får i. Är det bra nu eller? Borrat ut för brunnen. Jag har tagit fram grillen här. Jag tänkte jag skulle rengöra den medan Mattias meckar med rummet här inne. Behöver nog sen lite rengöring och lite putsning och hej och hör liksom.
Shit vad möget det är. Jag tänkte att vi tar med gästgifterna och rengör hela allt. Lite. Det är lite råsträckta och lite annat folk på de här blötsmetna. Shit. Ja. Nu är det mamma gilkling. Kuntan. Sötis. Nu är det trött idag. Nu är det trött idag. Så har jag precis tagit in hästarna. De har på att käka lite. Och... Fick jag bäcka en oss då? Ja. Hej hjärtat. Hej. Så, nu ska vi se. Jag har lite halvrörat här. Mattias har... Så jag satt ihop lite plattor här. Men han fattas en jäkla massa plattor här. Så att han sa att han kommer att köra ner och hämta det nu. Till att börja med. Vi har... Han har vit plattor där, men det räcker inte. Vi ska ha den på golvet så det ska bli som ett helt skåp liksom. Och så ska vi ha hyllor också. Så att, han sa att han kör ner nu och hämtar på jobbet mer. Så han har allting hemma. För det fattas en del när vi planerar om vad vi skulle göra här. Och jag har gjort vid grillen här så den är färdig nu. Men jag får inte upp den på säckarkärran själv för att luckan öppnar sig. Men jag ska in med den på vår uteplats. Jag ska se om jag kan gå in och hämta Johannes, kan han få hjälpa mig en sväng. Nu är jag inne här, klockan är typ 10:05. Jag har förberett lite kvällsmat här. Vi ska klyschpotatis med broccoli i ugnen. Och sen ska jag ha lite fläskfilé. Så jag ska dela lite bitar och marinera den tänkte jag innan den ska stekas på. Det ska vi in i lite 30 minuter i ugnen här först. Vi måste ha lite mat i magen. Och jag tog in hästarna som ni såg. Och Mattias är väl på väg hem snart förhoppningsvis och sätter ett litet dryck med det här resten av det. Men jag får fixa lite här nu, skära upp fläskfilén och dona lite så vi får mat. Ja, det är mycket grejer jag har nu. Och belysning. Jag har gett hästar kvällsmat. Han har fått in vasken här nu. Har du sitt hända? Svanta! Jo! Så. Nu har vi fått en diskbänk. Och vi har fått en... Har testat in vasken. Nu ska vattnet in. Och så resten av grejerna. Vill du upp om mig hissa? Jag vill upp. Bite! God morgon på er. Idag är det redan dag 2. Söndag här. Jag var så trött igår så jag orkar inte filma mer. Mattias han var ute och gjorde ännu mer lite senare på kvällen med bygglampan där ju. Så jag tänker att jag ska gå in och visa er. Vi får se, eller jag själv också ska kolla hur långt han kom. Tror jag nästan blev färdig med golvet. Men, alltså vad är det vi vaknar upp till idag? Snö. Igår var det så fint väder. Vindstilla, solen var framme och idag vaknar vi med snö. Jag vaknade 7:20 men klockan var redan 7:20 då redan för att det är vi ställt fram klockan. Men jag ska kolla mitt växthus här för att det har ju blivit lite snö här på nu första gången. Så jag tänkte att jag skulle ta kratten och bara drassa ner det. Det är inte så mycket men ändå jag tänker att jag lika bara ta det liksom så slipper det ligga tyngd. Så det får jag göra först nu. Alltså det är så härligt väder. Kallt och snö, men gud vad fräscht väder. Bernice, hur går det gumman? Får du stå och äta utan att skälla ut dig? Mm.
Vi fick handbala här igår till skjulet, hästarna och nya. Det är en på skullen och sen ser jag två här, så börjar det såklart snöa, men det är inte hela världen. Men vi ska faktiskt göra så att vi tar en av de här balen och och sätter i faktiskt vid skjulet nu. Och den ena ska vi försöka trycka ut på skullen i och med att det blir dåliga väder nu. Men så kommer jag lite närmare så får det faktiskt vara, så vi får rulla den igången lite, så får jag kratta lite halm och sånt skit ändå. Det är bara för att det ska bli lite närmare, enklare allting. Vi får se om trälen går in här, men det gör de ju själv när han kör över ramen. Om vi ser där så har vi ett staket vi måste lyfta ut. Så vad kan vi göra det, för traktorn är mycket, mycket större än vad den andra traktorn är. Nu ska jag köra ner den i gången och bara sätta den så jag kan rulla ut. Jag bryr mig inte riktigt om det får vara så nu. Så det var mer lättskött just nu i skjulet. Kalle. Så, nu står den där. Vi ska bara vrida på den nu, vända den och så jag kan ta ut den. Vi ska bara vända på den, ska jag bara rulla ut den här fram och tillbaks. Va? Vi ska bara vända den, så öppnar den och så rullar ut den här fram och tillbaks. Det blir bara som helst. Okej? Okay? Slå bara. Så, nu ökar hyllan. Johannes! Var lite rädd av dig. Ja. Akta dig lite med slägen. Ja. Super, så tar man skottkär, samlar det och springer iväg med det vi kan elda. Det är trä, så det kan vi elda. Den kan du slå ner. Där kan du slå ner. Jävla. Ja. Så. Jag tänkte att ni ser handbollen står här, så jag har tagit ut den här säcken. Det blir lite annorlunda här nu, men jag tänkte att vi ska använda säcken för att jag får ändå köra rätt mycket i skottkörarna och rymmer fasken så mycket mer i denna här. Men nu är allting mycket närmare liksom. Så jag tänkte att jag ska hämta den här grepen. Den här är så kort, den här grepen. Så det är inte smidigt. Jag kommer ju halvt sysa ner här, men på gången. Det får vi leva med, att det blåser lite kallt och allt. Jag känner att det nu kan jag nu leva med istället för att ha det så jobbigt som jag haft innan. Yes. Jag ser att jag fyller den här till. Fyll. Och så kort grepen. Jag köpte den här billiga, den är skitbra, men den är kort i skatten. Jag har varit ute på öppna banan nu. Vi har haft lite folk här ute, så att jag har varit ute och skulle testfota lite grann. För det var ju rätt länge sedan jag gjorde det. Jag glömde mina inställningar lite så, men det blev nog bra. Så jag ska springa upp med min kamera och lägga den. Kolla det lite senare eftermiddag, tänkte jag, vad det blev av. Och sen Mattias, han har fortsatt massor där ute i rummet medan jag står och frös. Det är skitkallt ute med den här snön, alltså. Det är solen skiner, men det är så kallt. Men jag tänker att jag ska gå ut och se hur långt han har kommit nu. Jag har även sprungit och mockat här lite snabbt. Jag ska fylla hö och packa påsar och sånt. Så jag får ut lite kylan igen nu. Gör det bra. Han grön hela vägen, så det var roligt. Så hela golvet lagt där inne. Och bänkskivan är höjd. Och nu ska det bli fyllplan där, va? Snyggt! Så, nu är det redan kväll här hos oss. Vi har varit och handlat, jag och Johannes. Vi har ätit kvällsmat.
Och jag har varit gjort det på andra ärenden här. Men nu är klockan typ redan 8. För att ja, vi har flyttat fram en timme också. Och Mattias Elslisen har varit på med det hela dagen. Så tänkte jag att vi ska gå in och visa hur långt vi har kommit nu. Och sen får vi visa slutresultatet sen när vi är klara med det. Typ, ja, helt sen. Så, nu har Mattias gjort massor här. Hela bänkskivan är färdig, vattnet är inne. Och sen har vi gjort, visa, du har gjort hyllor här nu så vi ska kunna stoppa i grejer. Och sen kommer det bli sopor där. Och sen en tvättmaskin där i framtiden. Och sen så har jag gjort 2 stycken hyllor så jag får plats med lite mer saker där nu. Och det är lite skitigt men vi ska städa så att det är inte klar än. Och sen de sakerna är kvar där. Och sen så kommer här bli en hylla här hela vägen sen. Super! Snyggt! Och så brunslocket. Ja, och så brunslocket nu. God kväll i stugan. Jag tänkte bara checka in lite snabbt nu. För att nu är klockan snart redan, ja hon är 8:55 och vi har köpt massa godis här. Så jag tänkte att jag ska redigera denna videon, snabbt hoppa in och duscha, tvätta håret och sen checka lite godis. Så att ni får, som jag sa innan, ni får se mer slutresultatet i nästa video jag gör eller när det blir. Men jag hoppas ni tyckte var roligt för dem här lite i alla fall. För att ja, princip är ju det mesta färdigt där inne. Jag ska... Det är det ju inte, det är en hylla kvar. Jag ska måla väggen också imorgon förhoppningsvis. Så det är en del kvar, ja. Yes, men jag tänker att jag kan vlogga om det ändå så att ni får se hela rummet färdigt. Så att det inte blir att man bara ser lite grann och så ser man inte mer. För det är lite typiskt mig. Men sköt om er nu allihopa. Och glöm inte gilla om du tycker om videon. Och om du inte prenumererar så gå gärna in och gör det. Och så får ni ha det bäst allihopa. Till vi syns i nästa video. Hej då på er!